Hej, jag heter Carl Norberg. Jag kommer från partiet Det Fria, som är ett penningreformistparti. Och jag ska tråka ut er en liten stund här nu med det som är viktigast för er i er tillvaro, det vill säga er egen ekonomi. Ingen kan ha missat att idag så står världen inför en finansiell katastrof. Det har inte undgått någon. Imorgon är en stor dag. Då ställer Grekland in betalningarna. Noga räknat ställer de in den sista den här månaden. Men det här kommer effektueras imorgon på marknaden. Och det bästa av allting är att ingen enda politiker här i Almedalen adresserar det problem som betyder mest för er när tillgångarna i bankernas balansräkningar kommer haverera och till exempel pensionssparandet kommer gå upp i rök. Det är helt ovillkorligt att det blir på det viset. Det finns ingen chans att det här kan klara sig. Det är ren matte i botten. Och vad bygger då det här på? Jo, det bygger på att på den här planeten, till största delen, några få länder oräknade, så har vi någonting som heter ett enskilt kontrollerat kreditbaserat system. Det innebär att den cirkulerande penningmängden till största delen, i vårt fall ungefär 97%, består av bankernas krediter som cirkulerar. Detta i sin tur gör att de här krediterna för med sig en kostnad av ränta så länge de ligger ute i cirkulation. Den här räntan ackumuleras över tiden. Räntan växer utan regn. På engelska heter det compound interest. Och det här är så fantastiskt att i dagens läge så har vi historiskt låga räntenivåer. Vi har historiskt höga bankvinster, vilket implicit, alltså inneboende, betyder att den uteliggande skuldmassan är högre än vad de har varit någonsin tidigare. Och Sverige har den fina situationen att den svenska privatskuldsättningen, den är högst på hela jordklotet. En mycket, mycket, mycket gynnsam situation. Naturligtvis så är det ju så att då säger vi så här: jo, men vi har ju våra tillgångar som säkrar upp det här. Jo, men det problemet är att de här säkerheterna som ligger bakom det här som kollateralt värde, de är prissatta av samma kreditbaserade system. Så oavsett om det värdet backas upp, så när det här faller, då faller också värdet på de här tillgångarna som utgör säkerhet. Och det går inte att komma undan. Det är helt ovillkorligt. Det kommer att ta en ände med förskräckelse, helt säkert. Och då säger alla så här: Grekland, de är orsaken till det här. Journalisterna, de står och skränar så högt de kan. Det är Greklands fel allting. De har levt över sina tillgångar, okej? Okay? Jag tror inte ändå att det är Greklands fel att de svenska privatlånen är så höga som de är. Jag tror inte Grekland har med det att göra. Det är möjligt att jag har fel och att ni har rätt. Det kan vara så. Men jag tror ändå att den svenska privatskuldsättningen bygger på att det är svenskar som har skuldsatt sig. Och tro mig när jag säger, det här kommer inte att fungera på lång sikt. Räntekostnaden växer utan regn och det är så att kreditmassan måste växa. Den kan inte minska. För minskar den uteliggande penningmängden, då krymper den ekonomiska aktiviteten. Och därför kan vi inte heller amortera av några skulder, för då krymper också den uteliggande penningmängden. Så det kommer vi inte undan den vägen heller. Oavsett vad de säger, det spelar ingen som helst roll. Det är ren mekanik och ren matematik. Det kommer inte att gå att lösa det här. Och imorgon börjar spektaklet, det kan jag garantera. Och därför är det också viktigt att Grekland får inte lämna skuldunionen. För lämna Greklands skuldunionen, då faller nämligen tillgångarna. Alla pengar är skulder som tillgångar i bankernas balansräkningar. Därför säger Åsa Nisse på Brunkebergsås, den här pilsnerfilmsmatadoren, som ser ut som Åsa Nisse och John Elfström alltså. Därför säger han att vi måste värna om prisstabiliteten. Prisstabilitet på vanlig svenska, det betyder att
Värna om värdet på bankernas tillgångar i balansräkning. Det är exakt vad det betyder. Det betyder ingenting annat. Det är vad det betyder. Men vad händer då med ett system som bygger på förtroende? För alla ni har hört så här. Det bygger på förtroendet för systemet. Ja. Det bygger alltså inte på den mekaniska funktionsmässiga grunden. Det bygger det inte på. Det bygger på förtroende. Men vad händer när förtroendet brister? Då går allt upp i rök. Systemet är per definition en bluff. Det är ingenting annat. Pengarna skapas genom att när ni tecknar på en skuldsedel så bokförs den som en inlåning, en deposition i banken som sen blir samma belopp som ni får disponibelt på ett tillgodohavande konto i banken. Man kan inte få det på något annat sätt. Där skapas pengarna. Men räntan skapas aldrig vid det här ögonblicket. Utan räntan måste alltid skapas av ytterligare en kredit. Det här fungerar så länge som den organiska tillväxten, den produktiva tillväxten, klarar av att möta den ackumulerade räntekostnadsutvecklingen. Så länge fungerar systemet. Men när varje ny enhet pengar drar med sig en större finansiell belastning än vad den tillför produktiv nytta, då är systemet skuldmättat. Och den situationen har vi passerat för länge, länge sedan. Och då skapar man någonting som heter skuggbanksystemet. Och det kan vi säga, mina vänner, det är en stor konstruktion. Nu har de flyttat på derivaten, heter det då. De har flyttat på dem från bankerna för att det inte ska bli riktigt dåligt. Och sen har man lagt in dem i Europeiska centralbanken och tecknat om derivaten med engelsk rätt. Engelsk rätt innebär att man har bättre prioritet ibland fordringsägarna. Men det kommer också att innebära att det kommer bli ett stort hålrum i Mario Draghis balansräkningar. Det är helt ovillkorligt och det går inte att komma undan. Han kan säga att han ska göra vad som krävs. Det kan han säga hur många gånger som helst. Det spelar ingen roll. För kan inte den ackumulerade räntekostnaden försörjas, då kan inte heller systemet bestå. Då faller systemet. Och där står vi nu. Imorgon börjar spektaklet. Det är därför det är så viktigt att de håller ihop det här. Men det går inte. De kan inte hålla ihop det. Det är slut. Och vad kommer det sig då? Varför är det ingen politiker som adresserar det här? Jo, därför att bankernas pengar styr den ekonomi som kontrollerar politiken. Det är bankernas pengar. Ingen människa här har så dålig fantasi så han tror att Stefan Löfven går fram till Jakob Wallenberg och säger att nu gör vi så här. Det är ingen som tror det. Så dum är ingen här alltså. Det finns inte på en karta. Det är helt säkert att Jakob Wallenberg, han gör precis som han vill i den frågan. Oavsett vad Stefan Löfven säger. Och om vi tittar oss om över Europa så ser vi att det är samma sak på flera andra ställen. Det är samma sak på Irland, det är samma sak på Portugal, det är samma sak i Spanien. Det är överskuldsättning. Och den i sin tur kommer sig av att kreditmassan hela tiden måste växa. Om inte kreditmassan växer, då klaras inte likviditetsförsörjningen av. Och det som händer nu, det är att vi kan se att vi har något som heter finansiell tillgångsprisinflation. Det vill säga, det innebär att vi har historiskt höga tillgångspriser på finansiella saker då. Det vill säga, hus eller aktier. De kostar mer än någonsin. Ja. Samtidigt har vi något som heter deflation i realekonomin. Det vill säga pengarna rör sig ur realekonomin. Och realekonomin stagnerar. Sammantaget blir den här finansiella inflationen och den här stagnationen i realekonomin något som heter stagflation. Och det uttrycket, det får man inte nämna i nationalekonomiska sammanhang. Överhuvudtaget. Ni ser inte röken av det. Istället gör Åsa Nisse på det här viset på Riksbanken att han säger att vi har inte deflation utan han döpte om det. Eller jag anmodade i alla fall att tycka så här. Då kan vi ju kalla det för disinflation när vi ändå är i farten och vänder på orden bara. Så har vi ändå en slags negativ inflation. Fast egentligen är det deflation i det sammanhanget. Och ingen kan säga att arbetslösheten är historiskt låg. Det är den inte.
Den är historiskt hög däremot. Ja. Och huspriserna är historiskt höga. Det är de också. Ja. Och aktiepriserna ska vi inte tala om. Om vi då tittar på aktierna som en företeelse, då kan vi konstatera så här. Då finns det någonting som heter PE-tal. Det vill säga priset per aktie och avkastningen på aktien. Och då kan vi konstatera, lustigt nog, att det har aldrig sett sämre ut. Priset på aktier har aldrig varit högre i förhållande till avkastningen på aktierna. Och vilka aktier är det som då går bra överhuvudtaget? Jo, det är bankaktier. Det är inte tillverkningsindustrin som går bra nu. Så är det inte. Utan det är de finansiella bolagen som går bra. Och då är ju frågan, kan man äta ettor och nollor i datorer? Det är en fråga. Det kan man inte göra. Det är helt omöjligt. Ingen kommer bli mätt på ettor och nollor i datorer. Det är helt säkert. Men nu har det gått så långt. Så nu föreslår man till och med att människor ska gå ut och döda varandra för ettor och nollor i datorer. Ryssland är världens naturresurstätaste land. Och hyfsat stort kan man säga. Mm. De vill inte ha betalt i drömbaserad digital konfetti för sina naturresurser. De tycker att det är en dålig bytesaffär. De vill inte ha ettor och nollor i datorer som dessutom kommer att tappa värde som betalning för sin olja och sin gas. Så enkelt är det. Ryssland, Kina och de övriga länderna inom BRICS, de kommer lämna den internationella regleringen, eller Bank of International Settlements, eller internationella regleringsbanken heter det egentligen. Och dessutom kommer de ta Kina med sig. Västvärlden, eller vi då på den här sidan, vi försöker nu destabilisera dem för att hindra dem från att lämna oss i det här. Det är ganska givet att ingen vill åka ner när skutan går under. Och dessutom är det så vist ordnat att samtidigt som det här håller på att kollapsa, då tjafsar vi om placeringen på däckstolarna på fartyget som sjunker. Så enkelt är det. Det finns inte en chans att vi någonsin mer med organisk produktiv tillväxt kan hantera den räntekostnad som finns ackumulerad i ekonomin. Det finns inte en möjlighet. Och ni ser som sagt inte en enda politiker som ska hålla tal här nere den här veckan som kommer att adressera det här. Det är inte ens nära. De kommer aldrig ta upp den här frågan. Det går inte. Den politiker som försöker ta upp den här frågan, han är arbetslös dagen efter. Helt säkert. Det finns inte. Det finns ingen partiledning i något etablerat parti som vågar adressera den här frågan. Överhuvudtaget. Man säger att det finansiella systemet är stabilt. Magdalena Andersson går ut idag och säger så här: vi är bättre rustade nu än vad vi var 2007. Det vill säga, vi har ett högre förtroende, säger Magdalena, för det finansiella systemet idag. För det bygger ju på förtroende. Då är det alltså förtroende som är bättre idag än vad det var 2008. Eller också är det inte så, eller så ljuger hon. Ja. Eller också är det så här, att eftersom det här bygger på skulder så har vi en lägre skuldsättning idag än vad vi hade 2008. Det tror jag inte att det är så. Jag tror att den är mycket högre dessutom. Och all statistik dessutom tycker som jag. Det är konstigt. Det finns inte någon som helst möjlighet att de kan upprätthålla det här med annat än allt mer flagranta lögner. Alltså. För lögnerna är nu hyfsat uppenbara. Det är ingen som missar till exempel att IMF eller BIS säger så här, att det är ett problem med den svenska privatskuldsättningen. Det ser alla. Ingen missar den detaljen. Men lika förbannat så är det ingen som gör något. Då försökte man med en variant och sa så här: nej, det är olagligt, säger man då, fastställt i Jönköpings tingsrätt, att börja kräva amorteringskrav. Det är inte där det ligger. Det ligger inte alls där. Inte ens nära. Man kan alltså inte amortera, för då minskar den uteläggande penningmängden. Det vill säga det blir ännu mindre aktivitet i den realekonomiska delen av ekonomin. Så illa ser det ut. Och som sagt, ni är hjärtligt välkomna att visa mig den politiker som adresserar den här frågan överhuvudtaget. Jag har åkt runt det här landet många varv nu och jag har pratat med massor av olika politiker. Och man kan titta på YouTube hur det går till exempel där riksdagens andre vice talman
uttrycker sig om att han tror inte det spelar någon roll om vi har mycket lite, eller lite pengar som cirkulerar i ekonomin för den ekonomiska aktiviteten. Det är de flesta andra klarar av att räkna ut att det förmodligen spelar en viss roll om vi har en krona eller 3,5 miljarder som cirkulerar för den ekonomiska. Vi tror att det kan vara en viss skillnad i vart fall, men det är inte säkert. Göran Hägglund, han gjorde några tappra försök här på Almedalen förra året. Och han ville absolut inte kännas vid att pengarna skapas på det sätt som jag beskriver. Problemet för Göran Hägglund, det finns några till som beskriver på samma sätt. En av dem är till exempel förra chefen för Bank of England, Mervyn King. Han beskriver det på exakt samma sätt. Och det värsta av allting nästan, det är det här att det finns en pdf-fil från Riksbanken där det på sidan 174 faktiskt beskrivs exakt på samma sätt också. Det är bara det att gemene man som ska förstå det här och upprätthålla förtroende för systemet, han får inte förstå det på det sättet. För då faller ju förtroendet. Så enkelt är det. Man kan väl lite krasst vara så här en trevlig söndag dagen innan det blir dramatik på hög nivå. Kan man väl säga så här, vi är rätt kraftigt grundlurade då. Och det här är ingen nyhet heller. Det här förstod redan folk på 30-talet. Och när man införde den här internationella regleringsbanken, då kom en svensk estradör då. Han hette Paul Gerhard, han skrev så här att sköna dollarns kyskhetsbälte har vi fått av Roosevelt. Och när den faller, då får vi ta med fan lite guldregn över stan. Då gick man ifrån guldmyntfoten initialt och ersatte den med kreditmyntfot. Bankerna visste mycket, mycket väl vad de gjorde hela tiden. Det har aldrig någonsin varit oklart för dem vad de håller på med. Inte någonstans. Och det här har lett till att allt färre människor blir allt rikare på allt fler människors bekostnad. Det är precis vad vi ser idag. Det är 80 personer nu som kontrollerar mer tillgångar än vad halva jordens befolkning gör. Och det ligger i mekaniken i systemet. Det är ingen tillfällighet, inte på något sätt. Och det här har de vetat om precis hela tiden. Det är inte bara jag som står och skroderar om det här och låter otrevlig och aggressiv, utan det finns faktiskt en hel del till. I Sverige är vi ganska så väl dresserade intellektuellt, kan man säga. Så vi vill inte gärna veta av det här, för vi vill inte erkänna för oss själva att vi faktiskt har blivit grundlurade under hela resans gång. Hela vägen. Vi har en solkig, försiktigt sagt, historia bakom oss med det militärindustriella komplexet och våra medverkan i olika små krigsprojekt runt om på jorden. Och det är faktiskt också så här att vi fortfarande medverkar till det här spektaklet i alla möjliga sammanhang. Vi finns precis på varenda ofredsplats på jorden, så finns det ett svenskt intresse någonstans inblandat. Och det är heller ingen tillfällighet. Det är så det ser ut, och det svenska folket är tryggt ovetande och tänker att nu är det fotbolls-EM eller någon annan trevlig illusorisk sport som gör att vi tänker på fel saker. Och vad kommer hända då? Vad händer när det här havererar? Jo, då är det så här att betalningsinfrastrukturen i landet, till exempel, det bygger på banköverföringar genom system som heter SWIFT och IBAN. Och det märkligaste med det här är att de här systemen, de kontrolleras av privatbankerna. Så den svenska staten har ingen betalningsinfrastruktur. Om SE-banken säger nej, det blir inga betalningar, ni får inte använda det här, då blir det ingenting heller. Svenska statens konton, de finns också hos SE-banken, ingen annans. Så är det. Och om vi då tänker oss så här att från den 18 november förra året, då gjorde man någonting som heter kapitalstrukturreform. Det innebär att bankerna har bättre rätt till alla tillgångar som finns i bankerna. Det innebär att det som hände på Cypern, det vill säga att bankerna snodde insättarnas pengar, det kommer hända här också. Det första de kommer ta när det här havererar, det är pensionssparande. Det är det första som åker. Sen åker kontoinsättningarna i samma veva. Och det kommer inte kunna bli på något som helst annat sätt. Därför att det här går ut på att upprätthålla det här systemet. De människorna som är folkvalda för att representera er i det här,
De representerar systemet, ska man tänka på. Och systemet i sig är beroende av betalningssystemet. Betalningssystemet är det som upprätthåller det som kallas för arbetsdelningen, det vill säga handel med varor och tjänster. Utan det så blir det ingen arbetsdelning. Så hur ni än vänder och vrider på det här nu, så kommer ni se att vi står sist i kön. Bankerna kommer ta tillgångarna. Det finns ingen diskussion om något annat. De kommer ta ert pensionssparande, de kommer ta era insättningar. Därför att de måste klara sina kapitaltäckningskrav. Så ser lagstiftningen ut. Det är ingen, fortfarande ingen politiker, som ens kommer på tanken att adressera de här frågorna. För att det är politiskt självmord. Det går inte. De kan stå och tjattra om pappaveckor ökade hit eller minskade dit. Det spelar ingen roll. För den övergripande ekonomin och betalningssystemet är det som avgör alla underliggande frågor. Har man inte grunden klar på huset, då kommer det trilla ihop. Det är helt säkert. Det finns en diskussion om namn. Men det är fortfarande så att de kan inte göra någonting. De är bakbundna. Och där står vi idag. Och nu ska jag inte fördjupa mig så mycket mer i det här, tänkte jag. Utan nu ska jag överlåta de här, hålla mig lite kort idag, tänkte jag. Så får ni fundera på det jag sa här nu. Och jag kan garantera att det kan bli mycket överraskande vecka för många i det som kommer nu. Tack!